vart man än gick. Bara regna in snö. Jag tror det var någon sekvens nu sista rundan. Alltså, gud, vad gott det med snus! Jag ber om ursäkt, jag har ingen kontrakt, men alltså, bara så nu vet så är vi live nu. The stream is on. Då tycker jag att jag ska ha massa miljoner så dig. Jag har inga viewers i alla fall. Så det är för... Fan vad skönt. Det är orolig alltså. Fan, klockan är 9 redan, satan. Mm. Är den? Mm. Si. FIFA. Tjoffe kommer om en halvtimme. Men han slutar inte han 9. Ja, han slutar om en halvtimme. Ja, men han är väl hemma på 10 minuter. Ja, Knugen frågar om vi är 5. Ja, det är 5. Droppa 10, så fem. Det är 5 där. Vi är 5, hon ska väl med. Jag ska bjuda in dig i samtalet, sorry. Porskorv. Taskigt att säga Lilltösa. Hon är ju... Nej. Ring upp den som är host. Ja, det gör ju. No, disco dance. Kristoffer, är du host eller? Är det Rickard? Eller är det... Nej, det är jag. Så. Snarare då inte. It's Jansen. It's again. Ja, kom igen nu för fan. Ska vi börja idag eller imorgon? Faktiskt. Ja. Lisa! Ja, jag kommer. Fan, jag gjorde precis mat. Vad ska du äta för gott? Och du får inte vi smaka. Eller hur? Jag är hungrig. Direkt. Ja. Jag kan bjuda alla på smörgåstårta om ni tycker om det. Åh, men shit vad gott. Ja, men du. Det får man inte säga. Jag har 10 poäng där. Du får bjuda mig. Ja, men det var ju kul. Min smörgåstårta är den bästa som finns, säger folk. Så om ni vill smaka så får ni komma hit. Ni bor i Stockholm, så inte så långt ifrån. That means two things. Mörgåska. Var i Stockholm bor ni? I Väsby, va? Lapplands Väsby. Lapplands Väsby. Mm. Stockholms rövmål. Alltså, långt. Det är för fan metropolen. Metropolen. Vi har allt här. Kvartingar, romer. Med hela världskartan. Japp. Det är en vacker kinde. Oj, oj, oj. Jag tvivlar inte. Det är helt galen. Du är heller. Jag tror det ska bli en vårdnad på det, tror jag. Ja. Nej! Vladder tog mig. Vladimir Putin. Jaha. Jag går och knivar i äckliga ord. Ja, men du! Vladimir Fitta! Simmar du? Ja, ja. Sorry, kompis. Ja, jag måste jävla upptäcka. Vilka fega jävlar. Men han tar ju alla. Han är kass. Jävla gay! Såja. Nej, det var inte han. Steven! Vad fega han är. Fire. Vilken jävla nörd. Vinner vi inte det här så blir jag fan lack. Mm. Jag tänker täcka det här. Du inte behöver vara så rädd. Lisa står och trycker hörn. Äter. Hon är rädd. Äter sina mor så fast. Ja, men alltså, lycka till. Lycka till nu. Nej, jag fick kniven! Okej, fan. Men jag nivade den. Filippo Inzaghi. Jag går gärna ben. Ja, jag följer med. Jag följer med. Ja, men då kör vi andra då. Simple as that it is. Gör vad ni vill. Tack för hosten. Jag går B. Go, go, go! Thank you for the host. Varsågod. Ja, men tack. Thank you for the music. Jo, då så. Thank you for the music. Yeah! Throwing smoke! Jaså? Fan, vad dåligt. B! Kom här. Aj! Har du smoke eller kille? Nej. Nej, jag dog!
Det är lugnt, jag tar med det. Jag duggade. Han är i smoken! Nice. Hon bara hejar, hon bara bisar hur man gör. Ja, men hon är grym. Mer köttfärssås i munnen. Nej, men pasta! Mer köttfärssås i munnen. Jag gillar brudarna. Inte det enda de gillar henne, eller får säga. Oh, den sved, eller? Det tror jag inte. Let's go, fellas. Jag skulle nog mest njuta på det. Jag hoppas jag inte. What? Det var en pelisk dricka. Jag med. Det var ju min dricka. Vi håller, vänta på den. Deploying flashback. Kommer. Nej, fan, jag glömde köpa smoke. Ja, jag såg ingen. Du kommer den. Appa. Aj, Krille! Ja, jag är på. Ja, men det är bara en här. Två skadade sekunder. Bomb är second hit. Bomb är... Bra, Ricka. Bomb är appa. Bomb är... Throwing flashbang. Ingen fan ner här. Jag ser ingen fan upp. Kan du hjälpa mig, Ricka? En bit. Vladimir Putin är i mittenrummet uppe och uppe. En är pit. Hjälp mig. Oj! Du måste ju döda en duktig där. Bomb ligger. Nej, varför rörde jag mig? Det är de. Bra grepp. De är döda. Tack för hjälpen. Böjs. Lyx. Får man köpa något? Jag ska köpa smoke den här gången. En smoke? Jag köper också en smoke. Do it. Och så köper jag en där. Do it, like Unix. Yeah. Han har ni. 4-0, vad det är? Vad gör ni? Nu börjar bli stöddig. Ja, nu kommer jag i sten nu. Nu kommer jag dö på första nu. Kolla. Ja. Grenade out! Pika inte. Bra, det är ju inte. Kommer inte våga gå här. En är mitt. En appa. Boiler. Okay. Bomb ligger boiler. Jag behövde inte göra någonting, jag kastade en smoke, det var allt. Kom igen. Kom igen nu, boys. Kom igen. Fy fan vad hypad jag är. Nu går det bra, det gillar jag. Nu går det bra. Bättre än igår, va? Än så länge. Bättre än tidigare då, kan jag säga. Nu går det fett då. Jaha, har du varit inne på aimbotten igen? Jag får inte streama en veta, vet du. Vålhs.ru. Throwing smoke. Finns det en sida som heter så? Nej, det var det. Jag vet inte. Soffe skrev det igår. Akta av. Smoke. Throwing a grenade. Laying down smoke. Arja. Aj. Jag som UG. De där nere. Är du UG? Ja. Fan! Okej, offa, ta han. Döda han. Sista. Jag vill ha han. Han är... Counter-terrorist. Jag sparade. Ja, det är nice. Gud, vad ni duktiga. Jag är blond, men jag är inte dum i huvudet. Nej, det vet jag. Oj, vem vill ha den? Nej, jag kan ta den. Han tar på det hon kastar. Ja, jag gillar min ping i alla fall. Tre. Fin. Igår var det någon som hade en i ping. Ja, det var jag. Jag ska skriva in dig i konsolen. Only one ping. Only one ping här. Fan. Fördröjning. Nej! Hur fan kan jag ta mig? Fördröjning på musen. Bra, Rickard. En kommer till! Två bananer! Nice! Okej, okay, det hampa! Jag fick min första banan här, det var ingen bra. Grenade out! Ska du bara spela Thanos? Var man lägger man an? Stefan av. Nice, en till. Jag vet inte var den är dock. Akta träd. Ja, det är nice. Men ingen död. Håll bananen. Bomben. Har du sett någon, Dennis?
Eller vem är gul? Ja, Dennis. Det är Dempa. Vad vill säga han ungefär? Jag vet inte. Oj, sorry. Jag har visst haft en mutat på det här gamet. Det är ingen som hör mig. Ja, det var ett tag sedan jag hörde dig. Det var en sned, eller? Ja, typ. Ja, men jag kör på Amos, ja. För det funkar bäst till med Amos idag. Du ska droppa det, nej. Vad vill du ha för något? Det behöver vi inte. Nej, jag sa någon som ska ha dropp, så här. Jag sitter och pratar i fyra runder liksom. Som jag gör. Fast. Hallå, vad fan gör ni? Deploying flashbang. Grenade out. Okay. Grenade. Smoke. Laying down. Boiler, boiler, boiler. En inne boiler. Throwing a grenade. Det är fan vad jag throwing fire. Ajajajajaj. Jag räcker med en håller långa. Ja, Rickard kan stå. Ja, AVP. Ja, sånt rycker du därifrån eller? Incendiary out. Ja, han är inne. Fitta också. Helt korta, Jansson. Tänk. Fitta, en lång. En lång inside. Han är 62 skadad. Vad fan händer? Ja, det gick ju skitbra. Det fixar Jansson. Jansson fixar. Han skadad 60. Vad är de? De fan är överallt. Den är på sajt. Ja, en blir disconnectad. Det är bara två kvar. Uh-oh. De hörde nog det. Bomb has been planted. Han fick vackar då. Hans filer grejer. Nej, det är ingen ban. De är ju bara två. Ja, ja jag sa ju det. Kör. En bit, säkert en site. Han är... Oh, en bit, hörde steps. Kasta kniven på honom, kille. Ja, jag tänkte ju det. Sätt han i pannan på honom. Han inte. Köp, va? Ja. Jag kan gärna ta lite av Rickard. Hur fan kan du inte ha något? Jo, jag har, men inte tillräckligt. Vad ska du ha, då? Nej, det här blir bra. Det känns konstigt. Tack. Vad sa du? Kom och kippa med dig. Alla har förut. Alla har. Throwing smoke! Bra, Jansson. Han kommer på efterfältan nu. Jag var inte beredd på ruschen upp mitt där. Jag ska vara där. Helvete, nu har du hoppas jag köpt raket. Smoke. Oj, flash. Jag blev fett flashad. Smoke! Nu kastar de in en smoke som payback. Kan man höra folk bara någon? Ja. Står där med sin silent. Tre stycken här. Deploying flashback. Jag flashar ut Rickard, akta. En är skadad på 60. Åh, jag är fett jävla flashen. Ja, men jag splashar igen. Flytta inte fram. Jag kommer att se att jag... Åh, men fan! Åh! Tre flash! Då blev jag kritvis. Probom igen, va? Möta och hjälp Lisa. Ja. Och så är bil. Nu så sitter vi bara. Skadad bil 44. Han är vaken. Ah, min skott är slut. Han är skadad 20. Ja, men vad fan. Åh, den piken han fick. Han var jättelåg. Det var dumt av mig där. Alltså, min spray failade hårt. Det gör ing. Echo, eller? Någon som behöver... Ja. Ska vi köra mitt med HE? Ja. Annars kan vi, ja. Jag råkade köpa solen faktiskt. Men alltså, jag dödade lite, ja. Men jag håller bananen solen med min famas. Så kan ni pusha mitten. Akta AVP'n bara. Inte HE. Det brukar gå bra med. Grenade out! Grenade! Ett skit. Throwing smoke! Fan, vad är det där, va? Ja, inte som hade gått upp i alla fall. Skattar banan, tror jag. Alla handlar. Jaha, jag bara, hur fan, varför står han och tittar åt andra? Bomb ligger banan, bomb ligger banan. Jag kommer se att hon har vapen här. Ja, han ligger på. Ja, han har
är ni någonstans? Ja, men vad fan, jag skjuter ju alla. 36. Den på fixen. Jag är inne på sajten. Är det bara han kvar? Nej, det är två kvar. Två kvar, de är bananer. En slår på en banan. En slår på min skada. Aj. Oj, fan lycka. Pippo, bomb ligger. Sista slåpa. Vad drar vi PR-bögen? Ta vapenet där, det ligger en farma sista. Ta vapen. Det var en bra eko. Det var en fett bra eko. Ja, den brukar funka den här faktiskt. Vem vill ha AWP? Jag kan ta en jambla kejs. Absolut. Vill ni ha med banan eller mitt? Vi tar banan då. Kan Rickard komma mitt? Ja. Let's move out. Vart vill ni ha mig långt upp där bak eller? Killa mig prutta med kalla mig hora. Oj. Som nu gick vi hårt. Jaha, men nu. Jävlar, ja. Hur många gånger har jag inte blivit flashad den här jävla gången? Okay. Ja. Jag håller kvar här. Jag drar dit. Hjälper dem. Ja, jag måste backa. Aj. De verkar gilla pusha av B. Har man sett alla eller? Så. Vilka en i alla fall. Det står en på ölåren här uppe. En äkta, en kommer ut och slå upp på banan. Han har 10 HP. Flasha banan. Flasha banan. Jag tog Filip på inside. Jag försökte no-scope. Jag håller ryggen, om ni håller bomben där så håller jag CT. Exakt. Han har bomba. Nej, den ligger inne i hörnet. Ja, då är jag. Han var nere i bajsrännan där. Så bara det action. Ja, tänkte det. Vi har inte bråttom. Nej. Ah, apartments. Det finns samma. Han är inne på A. Counter terrorists win. Ja, det var bra. Men då ska man ha två bottar då eller? Nej. Jaha, det var en gammal. 7 dagars bannen, år då. Oh, den där är jobbig. Jag har haft den en gång. Har du inte haft flera accounts? Hey crazy kickers! Jag har fått 30 minuter som mest. Jag fick det. Jag har haft en tid i min period. Jag fick den med Ricka. Och då hade du ändå spelat klart match. Ja. Nej. Grenade out. Throwing smoke. Är de där och härjar mig? Jag vet. Jag känner själv, sorry. Vad var det som flashade? Laying down smoke. Aj. En av AWP. Bomb ligger. Ja, bomb. Jag rotar bomb. Jag släpper benet. Throwing fire. Ja, det står en AWP i mitten. Mm. Jag tar. Smoke. Ja, jag pallar inte gå igenom smoke. Aha, där stod den. Känns ju lite. Nej, då kollar jag bort. Alltså nej. Nej, den är ute. Tror jag. Ja. Ska. Okej, utan. Ursäkta han. De vill surrenda. Tråkar han mig. Han backar inte. Jag kommer inte göra det. Åh, han fick mig. Han hade bara en jävla SSG. Sop. Håller du på nu? Ja. Malol. Okej, det blir bra att tillbaka din kolt, eller? No homo. Vårt. No homo. Det är homo. Är det någon som behöver det? Han är kämpad. Hur tänker du? Det är lön för en vecka sedan.
De gillar brudarna. Ja. Unix, jag gick om dig. Hej sån hoppsan. Smak upp min. Sitta, Rika. Ja, men vad fan då? En kommer ut. Han pushar hårt. Jävla hårt. Han backar, han backar, han backar. Han backar boiler. Sitt side, Rika. Eller håll balkongen. Håll balkongen så hjälper till honom. Jag håller banan. Nice. Grenade out. Han kommer nog banan. Han är uppe, han är uppe. Vad var det? Ja, jag tror det är en boiler. Ah, skadad. 27. Två uppe, två uppe. En boiler, en kommer lång. Throwing flashbang. Alltså, vänd han igen. Vilken idiot. En långa. En långa. Nej! Alltså. 44 bara. Nej, du! Fan, där! Vad var det där då, jag vet inte, jag... Han är inne... ...sajt. Tre kvar också. Sist jag såg han var uppe i hörnet, men det kan jag ändå se. Nej, det är inne väl? Ja, snyggt. Bakom dig. En jagar. Vilken idiot jagar, en kvar. Du kan ta han, du har kitt också. Bränn ut den då. I'm defusing the bomb. Oh, ja. Vi hinner. Kom igen. Ja, vi hinner. Yes! Nope. Nice. Jag trodde han skulle börja skjuta på mig. Jag köper nya också. Funkar inte nu då, Lars. Sluta ställa av. Vänta, jag ska hjälpa dig för tal. Vad snäll du är! Du är så jävla snäll mot mig! Come on, jump, jag går glad, kan jag skokla? Skärp dig! Kärleksfull! Låt och glad, kex och glad. Vi måste köpa mitt kex och glad. Hey man, välkommen till stream. Vad fan träffade jag? Jury! Deploying flashbang. Det är äckliga blått. Ja, men... Jag kastade! Frogger! Gav dem upp? Ja. Gullnova 1. Vi dödade deras bot liksom. Men vad fan, så kom Rickard om mig där. Såklart. Nej, delad. Yeah! Dämpa guld. Dämpa. Ta bort din färg nu, fan, jag har kört den 2 år sedan. Ja, jag måste ranka upp alltså. Ni får ju, alltså, ser ni vart jag är någonstans eller? Ja. Alltså, det är ju pinsamt. Alltså, du hade elitmästare från början när vi började. Ja, före det började jag Nova 3. Ja, jag var det. Jag är helt seriöst. Jo, jag vet. Sen har du spelat med Stiff. Alla är väl med va? Ja, sen har spelat med Stiff. Liksom. Ja. Ready. Det var kört. Jag hoppas Linköping vänder nu. Piss. Åh, runka med medvetslös. Nej, tack. Ja. Var det inte någon av er som sa kom igen nu. Vadå? Var det inte någon av er som sa att man hade runkat sig själv och dött? Dämpa, du vet vad vi ska göra va? Nej, inte var det jag i alla fall, för jag lever ju. Jag vill ha boost. Ja, men det var ju någon annan som var det. Ja, fast nästa lag. Ja, det är fel. Ja, jag tror. Vi kommer förlora. Nej, hallå, det finns ett färg. Fan, ni är våldsamma, ni är där borta på långa. Ni långa, håller på att döma er. Inte OS. Snyggt. Jackebacki. Hej. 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 Nej, där är det någonstans. Jag har fått den efter mig. Ja, det tycker jag. Det är någon.
De är inte smarta. Nej, det är inte det. Det är kul. Jackie Backe! Jackie Backe, han är cool. Åh, oh, tjena! Tjena! Hej då! Hej! Jo! Good luck, have fun, guys! Det gör ont, det gör ont. Men den tårar klart med ett litet steg. Ja, men jag tycker det är klart. Jag tycker vi kör B. Var in, va? Om du undrar vart dina viewers kommer ifrån så har jag länkat din stream lite överallt. Ja, jag ser det. Be safe. Let's go, my friend. Nu kör vi. Säker? Nu kör vi. Ja, jag ser det. Nu kör vi. Kör in. Insta HS. Insta HS. Insta HS. Oj, jag har tagit en. Ja, det är bra, det är bra, det är bra. Jag vill lite bra. Jag blev sprängd. Jag plantar. Chilla lite. Ja, de kommer till ett spawn, två stycken. Jag testar det med. Åh, oh, där är det window. Redan. Window på väg in. Ah! Vi har dämpa. Nej. Jag kan inte. Nej. Ah, det var synd. Fan. Han var där, han var där. Kämpegrejt. Ja, det där gick åt helvete. Spike alla som har slängt och follow. Ja, jag skadade alla fiender. Alert just nu. Den kommer. Alla akbar. Oh, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Jag ska köpa, nej. Okej. Okay. Nu kör vi 2B-sajter den här gången. Nu ska vi testa ut mitt eller någonting då. Stocka! Ingen rush, ja. Stocka. Ja, där kom den här granaten. Nej. 22 gjorde jag. 36 gjorde jag. Ja, den är låg. Kan smoka med dem nu? Nej. Den kommer ner i mitten. Jag följer. Jag hjälper. Kommer! Flashback! En mörka! Tre A, gå, B. Eller mitt. Jag mördar henne mörka. Oh my god, vad gör jag? Funkar jag? Ja, två där ute nu. Bra. Nej, jag har 11 i åker. Bara försöka döda honom. Vad fan kan jag missa? Jävla sopjävel. Vi kan köpa. De hade inte köpt. Det var nästan 5k för en full AK buy, så det. Let's go. Det är bara för att du ska spränga så jävla. Jag plockar lång. Jag får upp den igen. Kolla. Oh, men shit. Ja, men alltså det är så. Kolla. Så. Bra. Jag skjuter alla mina vänner. Jag märker. Jag har lite vapen. Killa, det kommer bakom. Killa. Oj! 26 i HP. Det är skitbra. Är de långt framme? Men vafan! Det är synd, men det är eko. Alltså jag har inte fått en enda kill än på 3 rundor. Vad är det här? Nu jävlar, nu kommer den smälla. Lame ass camper. Han är så jävla hypad alltså. Kan inte vi göra en dreamteam-klan? Vad heter den? Dreamteam? The Unicorns. The Unicorns? En sån klan har jag. Alla är lila. My Little Pony team. Rainbow Dash. Nej, jag vet inte. Fan, då måste jag lämna min klan som heter Apa Fittskalle. Jag har en annan klan som heter Royal Faceplant. Ja, ah, men alltså, det är helt sjukt. De är 2 stycken, en där ute. Det är bra, nu fick du dem, 2 stycken. Bra. Grymt. Nice, för de hade rasha. Jag fick 2 kill. Han har fortfarande kvar sin artpistol från förra nummer. Gud, det gick jättebra. Yeah! Let's do this, my friend.
Ska jag dra en öppning på lång eller? Ja, sprid ut lite. Ska jag ha bomben? Jag hatar att bomben. Man får så jävla ansvar här. Ja. Du får MVP, du rankar upp fortare. Ja, men det är lugnt. Fixa det. Åh, fan, jag springer där. Vänta på han på CV:n, för han kommer komma fram. Jag tar mot den sidan. Ja. Kör benen, kör benen. Ge mig dörren. Ja. Jag flashar in. Flashar in sen kör. Det är lugnt tror jag. Släpp sätet. De vinner igen. Släpp sätet. Dörr, fort, fort, fort. Kommer. Ja. Smokar. A window. Ja men lägg av, 52. Det här kommer bli en jävla pissrunda. Alltså inte runda, det finns spel. Nej, en inne i sight. Bil. Och han går in mot B. Men vad fan? Det är synd, det är synd, det är synd. Vi får ju fan hålla hål innan vi plantar. Gjorde vi det? Hur fan kommer det sig att två dör? För att jag fick den i plytet kanske. Men jag slutade planta. Ja, jag slutar älska varandra. Det är fan, det ingenting var sant, så det var återslås. Kolla piken på lång nu. Åh, jag måste skynda mig, jag har dålig spel. Jag har fan inga cash. Jag har inte heller, så det är fattig nu. Ja, var det bra. Jag trodde alla hade pengar. Ja, vad Elisa har. Ja, jag gör det. Jag kör ett klubba, ja. Eller långt, flash in mig. Men det är lugnt, jag tar ett vapen här. En CT, en CT. Jag låter mig inte, fan, han kör. Jag håller ryggen. Jag short, short, short. Nej. Kortad. En kvar. Man tar en CT. Var är bomben? Jag plantar lång. Smoke! Smoke, han är där va? Jaga. Nej, så tar han mig såklart. Jag blir spöt på. Ska jag ha kolt eller kring? Ja, det är det. Skål där. Ge mig en akvar. Fan är det någonstans? Jag skulle längre. Jag ska så långt ifrån man kan. Typiskt. Jag skjuter den till dig. Jag gör så här. Vi kan göra. Drill i kasta. Fixa det här nu. Här. Men där, håll i grejer här. Det känns som att det gått så jävla bra, men det ligger under. Jag fattar inte. Tre långa. Jävlar. Vi är på väg. Flash över. Jag vet. Det är så jävla vitt. Det var mitt. Flash. En drog inte han? Kan jag hämta bomb? Jo, det gjorde han. En till. Ja, titta där. Låta bomben gå plant. Bomba plant. Jag fixar det. Nej. Snyggt och såhär. Jag sitter och spammar din Twitch till alla mina kompisar när jag får min friendlist här. Var inte Crazy Man spelade med oss tidigare? Crazy Man, ju. Ja, han är inne på sin. Mm, yeah. Ja. Du ser Crazy Man, du ser hur jag spelar nu. Det är mycket bättre nu än jag tidigare. Jag kunde inte spela tidigare. Jag vet inte vad jag ser. Flashback! Ja, det var två där. Oj. Backa. 50. Du är trasig. Jag är helt trasig. Helt circumcised. Backa med. Bra. En kom in i mörka död. Flying och flashback! Kom igen. Kom igen. Vi markerar död. Planta in och planta fort. Nu tar vi in det. Fort som fan. Smoka fort. Byter jag. Jag har 10 HP så ni får jättegärna. Jag är på väg. Ja, han är utanför hål. Jag flashar över. Snyggt. Kan jag någon som spottar den sista? Nej. Jag kan även... Flashback. Hon har AWP som spår honom säkert. Han är utanför. Se, han sitter där. Det är en bra snitt.
Jävlar med PC jag får alltså. Det är grymt alltså. Det är grymt. Kill. Nej. Vad ska jag dra? Ja, det är annorlunda här. Jag ändrar min... Vad heter det? We will make them cry. Ja, min viewmodel, Jag har inte lagt in den här. Nej, tyvärr. Men... Tre lilla. En backa igen. Ingen. Han gick upp igen. Akta här uppe. Det är tre upp på B. Ja, kör ut. Jag tror att jag får bättre än första marken. Han är kort. Nej. Nej. Jag är helt korta. En uppe på site. Två, eller? Ja. Jag tittar här, jag ser ingenting. Ser han inte? Nej, fan också! What the fuck? Fan. Men vad fan? Hitta bort. Ge mig info. Terrorists win. Nice. Nej, men dämpa, vad gör du? Ja, det är helt bra. Peta ner mig, så där är inte okej alltså. 16k ska du ha eller? Någon kanske? Nej. Du kan vara 16. Åh, så jävla pissig. Alltså 6-4, vad håller du? Så det var toppen. Nej, jag missar. Jag tar missar. Åtta långa nu. Det måste ju komma en rush nästan snart. Men det är väldigt aggressiva på B. Vi kyrkar gå. Ja, ah, sorry kille. Åh! Jag ligger på short bomb. Det är ändå. Kom in. Här mörka 60. Bra Ricke. Perfekt. Ja, ah, typ mörka 28 min. Vi pushar långt. Bra, HE grabben. Du har alldeles ner igen. Jag flashar CT. Det var ingen bra smoke. Vill du få plant för oss? Ja, det är han med CT. Chris, men jag tror han har en annan viewmodell. Ja, det är igenom då. Han måste ha träffat inte på alla de där. En kvar, jag håller långa. Jag är sist. Jag är short. Nice, bra spelat som fan. Viktigt. Förutom smoken kanske. Killen, ska jag droppa eller? Nej. Har inte råd med alla granater annars. Alltså, 12-5 dämpa, vad gör du? Va? Du bara pionar på henne. D2, det är en gammal. We shall rule the day. Gammal kärlek till mig. Jag har... Men det är väl så. Kämpa, du får tala om det. Tack. Ja, tack. Ja. Jag sitter säkert fint där. Eller vad fint. Det kan inte vara så. Ja, vi slutar lite där nu. Flashback. Jag sitter på pinten. Dead me. Nice. Jag ska se den. Vad står det? Man kan försöka akta grön. Jag brukar väga sig där. Låt oss se den, så går det. En kommer bakom. Jag ska se den. Stanna här inne. Jag har smoke och molly kvar. In. Ah, han är inne vid bil. Vi pushar han. Han har dåligt vapen. Han byter vapen. Ja, men alltså det är sjukt. Ett HP har jag. Molly utanför. Ja, jag kan ta honom. Vill du ha fan du? Ja, men det är en jävla horung här. Det är svårt att jag rör mig så att jag kommer att döda honom. Jag är 1 i HP. Nej. Åh, jag visste det! Fan! Var stod han? Ja, han gick in mörkare. Han kommer mörkare. Va? Hur är inte den kill? Stöpen har vi kunnat alla. Nej, den hinner inte. Lägg in i sajten. Den hinner inte. Jag kan köra och köpa det 14k i och för sig.
I'm ready. Nu skulle jag vilja ha någonting. Vad är det då? Ligger den här vid... Mm. Kör den, kom igen. Let's go. Varför blev du droppade? Nej, fan. Var? Smokar de pungen eller? Vet ni? Ja, färger och nöjdar och grejer. Visste att de skulle komma. Nej, de brukar pusha. De får vara något. Jag smakar mitt. Bort smakat. Ska jag sticka en CV eller? Bosta vad är det här, om det är du. Jag har smakat CV här. Tack. Fan. Jag kör B, en död B. Jag kör B. Fylla. Jag tar mid. Vart skulle vi dra? Flashback. Fan, så här uppe. Jag blå bakom. Aj. Ett flashad. Smoke! Jag letar. Jag är i mitten, om mitten. Helvete. Fyra. Fortskadad. Bomber topp mid heter det. Men vart är han? Jag går ner lower. Ja, bomber. Nej, han står ju fort på ID. Fort. Planta av. Ja, det går. What the fuck? Fika inte. Hjälp din polare istället. Jag plantar för korta. Hjälp din polare istället. Fortfarande där uppe. Jag döpt varenda runda. Vad du får Unix stå kvar. Så nu är det den andra till B-objekt. Jag fattar inte hur jag kan missa. Jag vet inte vad som händer. Han kommer ner med nu. Flash ut. Ja, det gick ju så. Vad fan hände? Jag tycker om att de ändå har AWP alltså. Runda gång in. Echo? Ja, men skriver sig in. Echo, tre rundor. Åh jävlar! Nu tror folk att det är jag som sitter och streamar, men det är inte! Jag sitter och länkar din Twitch till varenda jävel på min friendlist på Steam. Jag kan inte ens öppna upp min chatt. För den är så fullproppad. Kanske vill du ha lite virus? Ja, troligt. Aj! Fick du amperkört mig? Satt rakt i huvudet på mig. Jag fick window. Fick vi ska backa av, ja. Flashback. Ja, det backar. Det går ut på ett långa eller någonting. Ja, han kommer här. Han är till vänster. Där är han. Ja. Japp. Så. Såg precis haft den här i förbi. Vi försöker pusha långa eller? Det är en minut. Jag lägger en flash och ber tunnen här. Jag är ute mid. Jag kan smoka. Ruda. Kolla pittan. En bakom lådan. Aj. Nej, nere sete. Ja, ditt jävla vapen. Ja, jag är där uppe. Jag är inne inte. Jag har inte rushat. Han är uppe. Han sa ni, det var ju fan fyra pers. Ja, vad fan, har du inga egna ögon eller? Nej, jag lånar ju dina idag. Ja, vad är det? Jag tror vi lättast kom ut på London när jag bara får en öppning där. Så han har skickat till alla som är online på min lista, vilket är typ 60-70 stycken. Det behöver vi inte göra. Knäppjök. Men vadå? Du ska ha lite views då, eller? Ja.
Kan ni i chatten skriva någonting då? I'm throwing smoke. Vi tar lilla eller? Jag har dödat 2 A, bara så ni vet. Ja, men... Gå ut mitt. Minst en säte. Tänkte en jävel. Den är blågå med bomben där, det var ju... Aj! Va fan? En är säte. Vad fan sista? Nej. Men nu har ni tagit min plats här. Dämpa skärp dig. Asså, vad fan. Det är inte OK. Nej. Håller med. Kolla jag också. Mr. Konsol. Alla köper bara fler ekonomi. Konsol. Sista runda. Come on, let's go. Det är musik på streamen. Nej, inte just nu. Nu fick jag bomben och väntan av varsågod. Två förbi. Hade du den innan? Gav den till mig? Det är... Flashback. Ni håller med ryggen. En flashad förbi. Aj, flashad. Jag plantar för långt. I am planting the bomb. Jag håller short. Men Rick! Åh! Får jag ta någon eller? Två kvar. Rick och huvud i. Carsy, det är mitt ord. Kämpa då! Han drog han igenom mig. Aj, jag lägger av. There we go. Ska du inte lägga av nu eller? Han är bara lite... Han är bara lite arg på den. Jansson, han är inte arg. Vi har ju fan 10-5. Nu chillar ni lite va? Det är okej som det. Okej, det är ju sjukt bra. Ska ju lika. Okej, boosta mig. Vad vill du ha på CV eller vad vill du ha på? Mm, CV. Jag kan bosta. Tänk så. Vad vi gör konsol? Vi vinner CV värld. Det är Rickard Lopp. Vi är fast i hela världen. Kan jag dra själv och be? Ja, det får jag. Va fan. Det går ingenting här. Ja, men ska jag? Då går jag och be då. Gör det. Det är lugnt och långt i alla fall. De är här. Ja, det är lugnt. Hur många be? Kom, Rickard. Kom med. 4 be. Alla, va fan. En är Kars. Kan du? Hallå. Aj, han har kollat. Ja, jag tog en. Chilla, chilla, chilla. Gå inte in. Jag är mörk. Fan, vad ont den här gör, alltså. Han är till vänster, eller? Ja, han är direkt. Åh, jag trodde han laddade om. Fan. Ja, han hade typ 2 skott. Nej Axel, det stämmer. Jag har en helt annan biomodell än original. Så det är... Boost igen. Det stämmer, jättebra. Vi kör höger. Vad händer? Jag flyger i luften. Nej, det, ja, då har du, det händer. Jag vibrerar. Om du ger fan och hoppar, då kan du se vart de går någonstans. Nähä, tack för den då. Skitigt då. Okej, om jag är så högt upp är jag inte. Mm. En lång, en lång. Backa. Minst en gång. Ja, jag ser det. Just det, har han. Ja, det hade du boostat mig. Då hade jag fan. Du bad inte om boost. Jo. Det blir du? Ja. Omlig mitt. Omlig. Ah, han är ute. Han är ute. Han tar den. Han tar den. Han är på B. Han har bomben. Det är min. Vilken ben? Får jag skjuts mot med? Då gör jag nästa runda för att hoppa igen. Nej, det gör du inte. Jo. Aus. Ingen är såhär stiff skit här nu. Skype. Ska du ha en boost eller? Käften. Är du sur? Syris.
Do not be afraid. Let's go. Scoutar. Haha, missa. Åh, det går alltid fel. Ja, den är lång i alla fall. Två stycken lång. Ganska många där, tror jag. Jag går ner och lovar. Jag såg bara två. Aj. Kommer dö. Jag går se det, jag går se det. Ah. Ja, det var många lång. Hopp också. Måste jag hålla bakom den. 4 HP. Nice. Jag klonkar den nu. Kom igen nu. Nu vill jag boost. Nu vill jag boost. Jag ska på av ett till den länge. Eller vill ni att jag håller mitten? Eller? Ta mitten också. Okay, jag kan hjälpa dig. Eller hjälper du an, Dennis? Ja. Lisa, du går med mig på B. Annars får du spö. Jaha. Okej då. Kom och leta. Tack. Alltså jag tycker inte om när de ändrar AWP än såhär, det går inte att spela. Alltså. Vad har de gjort? När du skopar alltså då... Ingen CV. Bomber ligger, bomber ligger! Bomber ligger sån där. Alltså det går inte att spela med den. Alltså den är så äcklig. Det... Bomber ligger fortfarande. Ja, AWP ligger ner, för senast sparar inte mig nästa runda. Ja, NST bak. Man kommer ju... Vad är det för jävla spray, alltså? Kom och håll bomb på Jenny. Ja, men Krille lämnar sin plats. Jag höll ju på att bli flankad här. Jag vill gärna inte bli... Ah! Alltså, det är 4-2. Rotera bombarna så är det lugnt. Alltså. Var är bomben? Har de tagit? Oh, han har AWP 97. Han är... Nej, picka inte. Han har AWP. Håll bomb. Jag tror han är CV, minus 44. Sikta bara upp där, Krille. Man kommer ju mot bomben. Ja, men jag ska sitta och ta den där. Ska försöka i alla fall. Så gott jag kan. Fiba Sweden. Hur många var det? Du har gjort så att alla ni har fem i ping. Yes, bra Jansson. Antar jag. Härligt Jansson. Se vad har du gjort? Det är bara jag som sitter på telejacka. Tyst nu. Kan man droppa eller? Nej, jag kan köpa en Thomas så kan jag åt mig själv. Boost. Vart håller alla? Vart vill alla gå? Så kör vi. Dennis hjälper, jag går B. Du går B. Let's get this over with. Följer någon med? Ja, det blir bra. Tack. Skulle vara kul att få hjälp. Jag är i mitten, jag flyttar runt lite där det behövs nu. Chocka bara, chocka en granat va? Fan då, som vanligt är de inte där. Hallå. En minst. Då. En topp med, en topp med. Gå till salet här. Ja, de är grupp. Ja, låt dem sitta grupp, spela tid nu. Vi måste spela ut dem på tid alltså. Annars går det inte. En är topp med, säkert pick. Jag drar runt. Är han framme lång eller? Nej. Är det en nej-dame? Nej. Fucking god, han nöjda. Det var superbra i alla fall. Ja, det är aim med 19 skada, what the fuck? Snyggt Elisa, snyggt Elisa. Vad är de här? Vad långt. Det är fan lång, kommer lång. Är de uppe eller? Kommer lång, ja. Träffar, 23. En till. Bra, Jansson! Bra, men... Åh, gud. Vad har du gjort utan dig? Vad har du gjort utan dig? Jag kallar mig Hora. Nu får du fan droppa, kring. Oh, ninja. Vad vill du ha? Nej, det var en. Jag kan köpa. Jansson, droppar du den här fyra på mig. Jag har boost. Vill han kram också? Jaha. Tack så mycket, Jansson. Go. Du får boosta mig, sen. Jag blir väl boosta? Typ. Det är så jävla överlämn. Ensam. Men jag är ensam på långa.
B. Aj! Två döda, bomb ligger mitt. Jävlar. Jag bombar. Sista B. Nej, han är skadad 22. Han laddar dem. Han pickar dörr, Håll han bara. Han står mot dörren. Gå inte in. Det ligger AK in i lågen. Det var mot. Nej! Alltså, nej. Jaha, var jag själv? Ja, jag ska gå inte in. Jag bor i Örebro. Jag gör som jag vill. Jag bor i Örebro. Vilket sådär. Är det du? Jag bor i Stockholm. Jag ska ha någon där, ni kommer ju aldrig någon där. Vi kan lana utan den ex. Vad sa du? Vi kan lana utan dig. Nej. Har de autosniper? Chilla på lång nu. Och B också kan du. Pika som är så klar. Fästa en gång. Jag fästar. Åh, vad ont han har. Vad är det då? Nej, jag har bara sett en så lång. Två minst. Sök om pressa disken. Fan. En, två. Tre. Tre på lång. Nu är gruppen. Den här kan jag ha fästat bra. En AVP, en ärtpick och en glock. Jag har flasher. Men det var ju du som spelade. Äh, vafan, jag drar upp på dig. Oh. Aj. Jag sköter väggen nu. Lugna. Stäng in dem. Jag vet inte, jag har som en flash. Jag har sett alla där, så tänk på vad man vill. Aj. Snäckt. Flasha långa. Ja, en gång. Det är inte runt. AWP close. Aj. Det är HP. Men chilla då. Vem kollar catwalk? Ingen. Det är det jag säger. Akta rotationen nu bara. Jag håller mitt. Han är kvar på långa. Han kan AWP. Hålla också. AWP mitt är död. Jävlar. Nej, jag hade han i sikte där. Förlåt. Sista lång. Fånga. Bra spelat. Sådär gör man. Återfå ett grejer. Jag vill ha det. Jag kör lång. Jag kan ta det. Ja, oj, fri. Jag tycker det är så himla roligt, det var själv hoppiga. Nu flyger det vapen här. Fylls du av kvällen? Jag har det av det. Ja, det var det jag sa. Botten är död. Akta B. Jaha, då kommer B. Jag kommer. Alla eller? En död, två, kom in. En till, han backar lite. Throw in fire! Sitt kiss här. Är vi inne eller? Det är en ute. I min. Håll mitt. Båda där. En till. Kan du kvart. Såja, bra spelat henne. Måste bara ha koncentration. Match på ing. Ja, vi behöver dra på packarna bara. We're wasting time, let's go! Oops, förlåt. Ingen är piken. Akta B nu. Inga B. Jag pushar tårta. En pika lång, han har ont. En är mörk. En död senare. Bomben ligger mid. Han är inne på. Bomben ligger på från mid. Nej, men det var stället du vinner. Vi är 3-1. Ja, han har AWP. Fan också. Jag kommer tillbaka. Throw
deploying smoke. Titta. Deploying flashbang. Sätter. Ja, jag hörde. Vad säger du Axel? Buffra Simon. Buffra mycket eller? Tasta gång. Men det här, det... Ja, det är ingenting att låta mig. Folk AFK eller fan är det? Flashar ut lång. Jag håller seven då, kille. Får du ta lång? Bomber lång, eller? Tre. Nej, vad fan tog han ifrån? Han sköt bara på lådan, jävla bögar. Jag var uppe där. Inga pengar nu. Jag lägger en HR på den jävla lången alltså, för de kommer alltid förbi det. Och jag springer dit. Skiter av upp. Där satt. Rusha inte riktigt. Han var topp med den. Close mid, middle. Han boostar jag om det. Shortad. Hoppa upp på mig, hoppa på mig. Kille. Vad är push? Obviously. Håll bara. Se det, se det. Två eller? Bomblik. Jag backar kunde. Har du vapen för mig, Rickard? Top mid. AWP. Tycker inte, vi har bomben här. Har du AWP eller något här? Aj, ser inget. Jag som pushar top mid nu. Akta en lower. Vill du ha vapen? Nej, jag lower. De går B. De B allihopa. Ja, de bollar. Jag såg alla tre. Ja, ah, vad dåligt. Han är ännu med lilla mörka. Mörka, sista mörka. Vapen. Ja, B. Ja. Han gick upp på trappen, tror jag. Han hinner aldrig där, vi vinner. Backa bomba. Göm det bara, kill. Ja. Vad fan ska det hållet göra? Vad var han där bakom? Vad är det mörka? Han är inne aldrig på det. Jo, kanske. Han springer in mörka. Han har aldrig gått till B-site. Det är, finns aldrig en chans. Kommer aldrig göra det. Ja, jag fick i alla fall en skicklighetsgrupp. Jag fick den upp igen. Jag var med. Nu ska jag öppna med... Rickard också, eller? Nu ska jag öppna med igen. Från Nova 3 rakt ner, alltså. Det var tråkigt, alltså. Nova 3 ner till Silver 4, alltså. Oh my god. Varför fick inte du? AFK 5 minuter. Ja, vi kör en paus 5 minuter. Jag sätter på jag måste pissa och köpa
dricka en öl. De som vill ha musik så länge medan vi kör ett litet, en liten paus, så kör vi song request. Vad är klockan? 9:30. Okej. Okay. Ah, en match till efter. Jag tar också en paus på 5. Vi är där. Bra. Alex, jag talar ut. Du är ganska låg i din stream. Jag är ganska låg i din stream. Ja. Jag är med, tycker jag. Vänta, Alex, du har stängt av ljudet. Nej. Jag har satt den på 90%. Ja, för att boosta den lite, tror jag. Grizzly, det där stämmer tyvärr inte. Varken ranken eller... mitt sikte stämmer nu. Jag är hemskt alltså. Det stämmer inte alls. Han är inte svensk. Han är från min vänlista på stöd. Boosta den mycket lite. Ja, helt sikkert. Så här med. Jag köper fina bröd och jag talar. Jag känner mig så kräng och jag talar. Inte just det. Nu då, nu kan du fan inte klagas. Nu är det grymt alltså. Det måste vara jävligt högt nu alltså. Det är lyssnat. Lyssna på det. Snälla, finns det inget slut? Vilket alva i avlopp? Snälla, finns det inget stopp? Stoppa pressarna, det här har nyss kommit. Alltså, vad... Kan du dela skärm? Kan du ringa på... Kan du dela skärm? Jag ska se en sak. Och så öppnar du på OBS. Vi måste kolla en sak. Konstigt jag låter. Visst du? Låt jag säga. Ja, stopp. Fy fan, vad hemskt. Oh. Nej, ta bort den där. Jaha. Nej, måste visa. Boosta. Om du drar ner. Du ser de här micken och mikrofonen och ljudet där. Mm. Dra upp den där på högsta. Men det blir ju något riktigt. Nej, och så, nej, vänta. Och så drar du ner det andra. Typ två pluppar. Där ja. Då borde det bli ganska stabilt. Okej. Okay. För sådär är jag också, jag har, jag tar bort en plupp till på mic, eller på ljudet. Så, för då hör de dig mer än vad de hör och så streamar. Så där har jag. Jag tror jag hör allting samtidigt. Men det hör vi jävligt. Jag provar sidan till av Unix. Va? Prata. Jag pratar hela tiden. Grizzly, thank you for the follow. Oh my fucking god. Alexander, thank you for the follow. Mr. Console, thank you for your follow, bro. And Axel. Det hörs lite bättre, men du kan nog boosta ner alltså ljudet lite till. Två pluppar. Tre. Ja. Två pluppar, ta två pluppar. Det är så jag gör det, alltså fixar så mitt ljud inte låter sig för mycket som musiken eller. Okay. Ja, tack alla som har slängt en follow. Jag har ingen follow sound nu. Jag ska fixa. Jag är hemskt ledsen för att det inte finns. Den kommer, jag lovar. Så jag var tvungen att muta Skype någonstans. Mm. Att lyssna. Det är lugnt. Jag kommer muta min mic. Gör så.
Shoo boys. Song request är på under pausen. Så vill ni höra någon speciell låt så skriver ni utropstecken sång. Så får ni instruktioner på hur ni gör om ni inte redan vet hur man gör. Jävla schyssta. Urban Shock. Urban Shock? Mm. Du har Albrecht. Du är fortfarande väldigt låg i din stream. Jag vet inte vad jag är. Det blir nog bra. Men, det, men, det, men det hörs bra när jag kollar på... När jag kollar på Sky Highlights, då låter det bra. Okej. Okay. Så jag vet inte vad det är. Alltså det... Är det någon som hör mig jättedåligt så säg gärna till så ska vi försöka lösa det. Men hör med mig okej okay, eller? Vem vill lyssna på mig? Vem, alltså ni vill ju se mig spela, eller hur? Dina viewers. Mina viewers, ja men alltså de vill inte höra mig, de vill ju se mig. De vill se... Jag har inte ens facecam på nu för att min dator pallar inte det, så det... Nej, välkommen till klubben. Jag vet inte vad det är för fel. Vi kan ha en no facecam-kod. Nej då, facecam kommer komma sen då. På mitt vackra tryne. Ni ska få se det också, boys. Ja, det är säkert så, ja. Fem minuter, har det gått 5 minuter nu eller? Och så kämpar jag då. Så jag går och dricker vatten och slänger då. Hämtar lite kaffe kanske. Ja. Tyvärr, Voxy. Voxy, Hansson. Ja, men det är Jansson. Jansson, är du här eller? Ja. Ja, löften. Jag tappar viewers på den här pausen, jag gillar inte det. Jag hade en annan bild på Voxy. Hej, Vov! Jag såg inte att du var inne, du har inte skrivit någonting va, Vov? Eller lurkar du bara lite? Din lilla lurky lurky. Vov, what are you doing? Stat track. Åh, gud. Jag ska slå en trill. Ja, Vov, en riktig lurk är det, Vov. Jag fick en Glock 18 i StatTrak. Sådana. Jag köpte faktiskt min. Jag är så trött på den standard fula Glocken. Jag köpte en StatTrak-Glock, gjorde jag. Eller jag har en case opening sen och det kommer bli case opening. Det kommer bli giveaways. Det kommer bli fett, alltså. Det... Jag kommer få ta det på nästa lön, alltså. Mycket utgifter i månaden. Men det kommer bli case opening, det kommer bli giveaways. Så det blir grymt. Alltså ibland undrar jag hur folk duschar. Alltså det spelar ingen roll om man har såna här jag brukar klara mig naken, tvåla in mig. Nej men alltså, det finns skjutdörrar men lik förbannat hamnar i vatten över hela jävla badrumsgolvet. Och då är det ganska lavlångt och smalt och typ stort badrum. Mm. Och jag fattar inte, alltså. Man börjar bröta av strumporna så att man går in. Strömmen sjunger som en håller hela duschmunstycket som en mikrofon och sjunger, eller? Men andra är det. Jag tror det är 10 minutes delay, ja. Va? 10 minutes delay. På streamen? Det är på lobbyn. Det har inte gått 5 minuter än. Kämpedal, vad gör du kämpedal? Alltså får vi en nuke, jag kommer gråta blod, jag lovar. Jag lovar så jävla hårt att jag kommer gråta blod. Nej. Jo, det är sant. Chilla körnet då. Ja, det chillar för fulla många. Vi kör en skipsång på den här låten alltså. Åh nej. Här har vi. Musiken blir för hög så den kör så här.
på. Ja, just det, man får bara 10 då. Fan, det är så skriva. Vem är det som rickar här? Inte någon. Ja, då kommer Niger in också. Mm. Vem siger är det? Det är inte min, tror jag. Vete fan. Är alla här? Jag vet inte. Nej, inte Rickard. Jag gillar att han har 18 vunna tävlingsmatcher. Fame. Mm. What? En privat profil också. Mm. Ofta. Ja, men doppa. Kämpa då, Lefta. Varför då? Är det Rickard? Kicka Fame Jansson. Fonta spelar nu med. Regeringen är hemma, bjöd på honom. Välkommen tillbaka, Axel. Bästa är du. Nej, det är du inte alls, det är jag. Ego. Fett ego. Skit ego. Fem är kort. Fattar inte det kan. Jag ser nästan bara, kolla min rank där, kolla vad ni är för rank där, sen är det riktigt skutmans. Oj, vad många som skrev. Tycker du Axel? Ja, den är ganska skön den här låten. Song request är på förresten. Utopstecken songs, så får du information om hur du gör om du inte redan vet hur Nightbot fungerar med song request. Så kan ni requesta. Jo, jag sa Axel att song request är på, så du kan requesta låtar från YouTube. Utopstecken song skriver du, så får du veta hur du gör för att requesta låtar. Hörde du vad jag sa nu? Eller vart det väldigt knasigt för dig? Så där då, nu måste du. Men nu har jag fan höjt micken så jävla mycket, så nu är jag boostat. Vem fan är Axis? Inte en aning. Alltså, är det någon som får ta på Kämpedal eller? Nej. Ska jag skriva den? Är han kvar i Skypen? Ja. Jag vet. Jo. Man ser knugen som han är klar. I värsta fall. Han skriver till knugen. Kopplar inte den här foton eller? Men som online.
Får du sänkt av Nightbot? Nej, ska vi inte ha gjort. Vänta, han inne. Fan, nu är han ska vara inne. Jag kan du väl kolla? Okej. Jaha, skriver fel. Har du skrivit fel? Nej, men har du stått igång? Jag tror att Tjoffe spelar med Linus. Ja, det gör. Är de två stycken alltså? Ja. Aha. Ska vi rätt nu då? Har vi det? Vänta, vänta, nu, vänta, nu, nu. Nu, vänta, skrapa igång. Invalid vid det, what the fuck. Just det. Utropstecken, sång. Kan du skriva, Axel? Eller songs. Ring Rickard. Jag kollar lite YouTube så länge. Do it. Ja, nu kommer han med. Nu kommer kämpen han. Han svarar inte telefon. Han svarar inte på Skype. Han vill muta sin mic. Han sitter och pratar för sig själv. Och sitter han i telefon. Pratar med käringar. Spelar ni inte? Vi väntar ju på folk. Och vad är Dennis då? Ja, han är där. Jag är här. Ja, du är här. Kämpedal. Nu kör vi. Eller var det inte han som sa 5 minuter? Jo. Ja, är alla här eller? Ja. Nej, ska jag... Åh. Vadå? Nej, ingen. Jag kommer inte ha Song Quest på... Ja, precis. Du kopierar inte hela länken, Axel, utan du kopierar det som kommer efter frågetecken V i lika med tecken. Efter det kommer det, den texten kopierar du med in. Förstår du då? Jag menar, i din YouTube-länk så har du ganska långt bak i den, så har du ett frågetecken V. Nej, absolut. Alltså, det är ingen fara, Axel. Det är ingen fara alls. Ingen fara alls. Du har ett frågetecken, ett V och ett lika med tecken. Efter lika med tecknet kopierar du. What the fuck? Jaha. Va? Och du accepterar det inte. Nej, vi accepterar tydligen inte. Jag har inte ens fått upp någonting. Det buggar. Nej, inte jag heller. Eller startar om Steam. Alltså, det buggar. Jag startar om bara. Alla lämnade. Stoppa ja. Matchen. Ja. Vi måste starta om. Starta om du också. Eller bugg. Change user. Jag loggar in och loggar ut igen. Det kommer, boys. Det kommer. Unable to connect, what the fuck?
Kille, gör du ett nytt då? Ja. Ja, jag är en ny lobby. Jag ska bara logga in igen. Jag har ingen fara, Axel. Det, alltså, det är lugnt alltså. Du måste ju fråga, annars får du aldrig veta någonting. Elisa fixar lobby. Jaha. Ja, vad fan. Ja, men vi kan ju nöja oss. Ja, vi gör ju nöja oss. Då blir det inne. Ja, det är ingen fara. Oj, nu åker jag majta knuvingen. Kämpa dem där du väntar på nu. Sitta. Ja. Mm. Oh. Kör vi. Ready. Let's roll. Njok. Ja, fy fan. Fy fan. Nej, jag tror. Nej, inte sant. Nej, inte sant alltså. Det är dags att förlora. Lucky, wow. Throwing fire. What the fuck? Det här är nästa gång. Var fan satt han någonstans? Jaha, det var en heaven. What the fuck? Ja, jag vet inte vad de gör. De skjuter från alla möjliga. Mm. Jag hämnades. Ja, men du... Oj! What the fuck? What the fuck? Ja, vad kör vi då, boys? Ja, bra. Ska vi? Vi kör ner en snabb vänt för att få en planta. Okej. Ja, vi gör. En AFK. Ja, vänta på Rickard här innan. Men vad fan? Den inne blå. Alltså vi kan inte vänta, det går inte. Vi kan, vi... Tjena Bo, välkommen tillbaka. Är den med eller? Mm. Jag smakar hus på. Ja, oh, jo, tjena. Vad fan? Den som blockar igen här. Fan är Rickard. Det är så jävla nödvändigt att spela om man går AFK. Fan, mm. Han hackar ju så han vet att game är på G. Det är så jävla tråkigt det. De har ju bomben nu. Haha, Jansson! Snyggt, HS. Nej! Hey! Seriöst. Rickard! Fan nu bara. Fan, får man bara springa in i döden, det var... Bra. Snyggt. Två kvar på 10 sekunder, plocka vapnet. Han hör inte.
Han har ingen skott heller. Loda. Det var ju dummaste han kunde göra, gå in och dö eller? Inga pengar. Ja, då kör vi en snabb vänt nu då. En snabb vänt nu. Bara ner alltså. Får vi ner och få en plant så är det huvudsaken alltså. Skitsamma om vi lyckas hålla. Plantan är viktig att få nu. Yeah. Ner. Aj. En backside vent. Snyggt. Han där fan. Locka vapen. Jag får en till. Nej! Det är synd. Bra, plocka två stycken. Tre till. Okej, Axel. Om man kan behöva det ibland. Twitch kan krångla lite. Tyvärr. Jag är ledsen. Ja, vill ni köra en force eller vill ni att vi kör en till echo? Vad tycker ni? Kan vi plocka dem med en bio nu? Ja, vi kör en echo till. Nu kör vi i alla fall. Jag tycker vi kör en force, fan seriöst. De var ju tre som dog. Ja, nästan så. Jag köpte AK. Jag vill. Se om vi kan få några pick-offs alltså. Jag kör rätt bra med den här ändå. Kan jag busta med Silo? Kan jag? Nej, okej. Gör inte det! Han är där uppe på tak. Jag går ner. Ja, gå ner säkert. Jag är nere. Helvete. Vägrar ju död, det finns vapen här bak. Slänger ner ett. Är det nere eller? Ja, jag står. Ja. Okay. Ska han planta va? Nej. Titta han. En secret room. Det är väl sämsta force jag någonsin har gjort. Gjuta. Nästan håller den där. Ja, skitsam. Hur mycket HP kan han ha alltså? Du är inte död med den här. 600 spänn kvar. Snyggt. Inte många kronor dock. Va? Vad fan skriver han då? Är han arg eller? Vem? Amflu. Tack för det televerket till jävla skettmansponny. Ja, vill jag, alltså det är en joke alltså. Vill jag försöka göra något bra alltså. Jag kan boosta upp om du vill. Jag boostar upp Silo istället, slipper du krångla. Alltså jag fastnar i allt alltså. Sitter och håller med över. Nej, de rushar! En uppe tak! Ja. Yes. Fan, kommer han upp dit så jävla fort? Ja, rushar... Ja, men... Ja, till... Mm. Äckligt, alltså. Ja. Det där kändes ju. Ja. Ja. Nu får man ju fortsätta med de... Med de mer skumma saker. Jag kör AVP. Pika... Alltså... Vänta, man törs pika, alltså. Jag vill pika rampen, men de vill att ni håller lobben, alltså. Stenar. Ja. Tack.
Alltså snälla! Min AD ligger, jag är AD på ramp. Det är bara jag kvar. Kommer bakom också. Ja men shit, överallt. Det är klart på. En in i det där lilla huset där. Vill jag få igång stället? Ja, en in till... Jag kommer här också. Ganska säkert. Alltså Rickard, fan. Är han AFK igen? Mm. Alltså vad gör han? Kicka han då, för fan. Mm. Det känns så kul att kicka en spolare liksom som ska vara med spelet. Nej, skitsam. Ja, då stod han ju där såklart. Det här är så jävla tråkigt, alltså jag har ingen lust med det här om vi ska hålla på så här. Nej. Skicka något helvete, fan. Bye bye, Rickard. Alltså det känns så tråkigt att behöva göra det. Ja, men det är så jävla tråkigt att sitta och vänta en minut där en del av runden för att han står där. Men vad gör han då? Jag vet inte, han pratar med tjejen eller någonting, men jag fattar inte varför han gick med. Nej, precis. Det är bara att lyssna på mig så jag får se till dem stanna där. Kolla bakom mig där. Asså, 50 skada. Jag tar botten, jag tar botten. Jag kommer bli vita, vi snipes. Ah shit. Ja, den syns, den syns. Vill du försöka träda tillbaka den killen? Ramp, ramp. Nice. Ja, väl ligger, han ligger. Nice, nice. Ska vi? Ja, vi pushar ramp, pushar ramp. Ja, står och väntar. Vart? Vänta flash, vänta flash. Ja, så fastnar jag i en jävla nejd alltså. Ja, men vad fan? Oh, jag trodde han stod där nere. Yes. Döda de där jävla hodorna. Oj, oj. Ja, vad kul! Ja, det är synd, det är bra kämpat. Fan. Ja, det blir tajt alltså. Ja, vi köper. Eller ska vi köra en äppkolla? Nej, kör. Vi kör. Bara pusha in site, alltså off-site. Ja, det är fan bara en. Ja, men de håller ganska hårt där. Jag kan kolla, jag har mitt fjäs. Botten är i bilen igen. Ser ingen här. En heaven. En är secret. Yeah, there's a secret. What's happening? I put on for it. Jävlar! AB Chris kallad 86. Han är ramp sista. AB på 86. Jag har botten. Activating the bump. Yeah, main plant. Main plant. Ja. Att plantan är belad. Ja. Ah, han är nedanför här. Det här är bara... Wow, han kommer upp heaven nu. Heaven. Höger kille. Där uppe. Åh. Heaven, bla bla bla. Fuck, jävla skit. Jag tänkte han vet inte. Skit i han. Han har AWP. Aj. Ja, jag trodde det också. Terrorists win. Han dog. Nice.
Not so lucky this time. Vi får se vad. Ta bomben. Jag har några andra som står på kö också. Så har vi en varsin bot också. Åh, så köpte jag ingen. Botten har bomb. Ta den då, på igen. Ja, han är inne i... Spela bara botten. Har du varit? Nej. Ja, jag har 19 HP kvar. Har du pushat någonting eller? Ska du upp? Men vill jag ta oss? Jag tycker att gå i yarden. Jag har inga granater eller ingenting. Jag har en smak kvar. Jag har ingenting. Oh my god. Där är min. Nej. Jag håller här, ja. Ja, Kyl, han behöver komma in först. Kolla vänster, kul. Det är en i vänster. Aj. Jag behöver hjälp med planken. Fan! Ner och planta fort. Vänster! En till vänt. Fuck you. Fitta. Jävla Rickards. Alltid Rickards. Mm. Ja, oh, hälften har han så jävla, hälften är mappen så jävla horfel. Jag hatar Njok. Prova en rampush då kanske. Där håller vi definitivt med AWP. Ja, men jag har glock. Jag kan ha från mig sånt. Bra med. Jaha. Bra med det. Botten är död, botten är död. En blå, en här väl. En även, en blå. En in i lobby. Akta lobby. Han är uppe här, Elisa. Upp, ovanför dig, ovanför dig. Han gick fram, 12 hål, eller 12 träff. Ja, yeah, det är jag kvar. Vi har kickat, vi kan inte slända alla. First win! Jag tror inte vi kan surrenda när vi har kickat den ens. Nej. Någon måste ha bona grejen. Har du någon som brukar gå in med innan? Nej, de håller yard väldigt dåligt. De fokuserar typ heaven och ramp. Men vad fan, jag har ju bomben som vanligt. Men dö! Hur kan han dö? Botten döda! Ja, men... Hur kan botten inte dö? Åh, en uppe i häven. På andra sidan, jag vet inte vad det är. 48 gjorde på. Oj, oj. Han är uppe här, Ben. Åh, jävlar. Han sista är uppe till vänster när jag går in. Här uppe? Ja, längs med vänster vägen ovanför hus. Han hoppar ner lite så. Mm. Typ där, ja. Mm.
det lät som hoppade ner alltså. Ja, det är precis på det. Helt under på det. Kanske bara släppte ner någon. Ja, de kommer ju aldrig att bona gamet. Det kan ju hända att vi får en CP-vändning på CT, men... Ja. Jag tycker vi kinesiket. De håller inte gör den alls bra. Förlåt, jag spelar boys. Ja, men det är lugnt. Det gör vi alla. Jag har inte en enda kill, så nej. Ja, en poäng. Vänner. Nej. Jag går ner, secret. Jag stannar kvar här uppe. Bortom dödvakt är bara bakom. Ja, så var han på andra sidan. Han är i vänten. AVP-ramp. Vänta då, 61 event. Ja, vi kan ramp. Vad där? Varför ska jag kasta den där? Snyggt. Han kommer. Hora! Hora! Se vad flyt han har. Han har svinn i helvete, det är så lag. Titta. Hur ska jag ha den här jävlen på ranken? Jag är 13. Fan! Jävlar vad rädd jag var. AVP där. Inga AVP. Jag tar igen. Jag är ute på tak, eller uppe. Han hoppar ner på tak. Vänta B. Hjälp mig B. Shit, vart är den sista då? Tak där inne. Där du är nu. Han går ner, vänta. Vad var det? Skjut in pungen på. Jag blir så stressad med bomb! In inte. Nej. Så de är ju fan inte ens bra, vi kan ta det här. Kom igen nu. Ja. Tar vi den sista runden, då har vi fan god chans att vändas. Det är en fet CT-map, så det kan vi ta. Vi håller oss ganska nära. Vem gav bomben bort då? Ja, men vad? Vad är det? Död. Ja, den är blå. Blå backen. Det är här med jag. Ja, vad är det? Stå bara, jag kommer runt. Försök i alla fall. Ah, jag har steps överallt, han är nere i secret. Var det bomb då? Där nere också? Nej. Ja, ingen aning. Jag vet ingenting. Klart, han kommer med pen. Nej, aldrig. Jag ska aldrig vara med och köra på Nuke. Nej, jag tar bort den. Jag ska aldrig mer heller spela. Ja, men den är svår. Den är svårspelad. Så man måste köra taktiker. Alltså. Den är svårspelad. Så den är alltså CT-baserad. Så att... Mm. Det kan vara svårt.
Jag vill ta någon med min... Oj, jag släppte min Glock. Ja, nu springer ju bara ram. Kill the bug. Aj, 12 HP. Aj, fick. Ja, nej! Ah, AVP. Vänster sida nere ram. Aj! Står ni och kopplar på honom? Oh my god! Oj, gud alltså. Vad händer? Den glocken, man kan skjuta honom 20 gånger och dör i fan. Rustar den nu? Ja, det är bara kört. Stack ner ruschen snäs. En gorilla armor. Kör ett yard och så kör vi in main bara. In och... Det funkar, det kör jag på. Vi slösar på en hel smoke här. Ja, vad fan gör du? Vad fan gör du? Ska du... Ah, fan! Ja, nu förlorar vi. Vi behöver den där smoken alltså. Där kör jag. Vi vinner. Jag står längs i garage. Jag har en i garage. Fan är han? Jaha, just det, botten. Jag kunde få den. Oh, shit. Det är lite kallt. Kniven. Ja, jag har inte kniven i alla fall. Det är viktigast. Nu vinner vi det. Jag har allt här. Jag håller gärna hemma om jag får den. Vad gör du? Botten, du går garage. Jag går garage också. Jag går hem. Ja, jag är inte klar efter det här, men jag ska spela med. Jag kan inte avsluta med det här bajs-gamen, alltså. Aldrig i livet. Ingen yard. Flash. Nej! Kommer hoppa ner. Alltså, snälla, va? Jag kan inte träffa. Jag har ingen kit heller, bara. Vad tog inte min arbetare. Nej, den är kvar. Dö. Men dö då, för fan! Jävla horunga! Fy. Ja. Dö! Hjärnan sprutar ut. Hjärnan ser sprutat, så helvete ska ha. Det är bara tjö. Nu, MP7a. De körde. Throwing flashbang. Vänt, nu kör snabbvänt. Fan. Ja, vänt. Ja. Nej. Botta dog. De är på. Plantar A. Nej. De fejkar en snabb på Valhalla. Hele, hele. De fejkar en snabb vänt. Där är han. Han alltså, det är helt sjukt alltså. Han är inte trolig den där killen. Jag
Match på en. Och så åkte man ner igen. Move it, move it. Upp i rank och ner i rank. Decoy, decoy, decoy out. Deploying flashbang. En är sikret, en är sikret. Ja, det är. Åh, i skallen. Pittet gör den. Då bara dö så jag har med Matti gör det. Bajsform. Fan vad arg jag blir. Ingen new, aldrig mer. Skärp dig. En ny dag nu. Bajs. Oh, hej Ricka. Hej. Du får inte vara med. Nej. Behöver inte vara med. Det är bra att vi drar igång allihopa. Ta bort New York. Du måste ha en femta. Vad ska vi spela den? Kämpedal öarna. Ja. Jag kör dem på gamla vanliga. Ready. Kan du spela nu eller ska vi gå på en konsert eller något? Jag tycker vi går på en konsert. Jag ska inte gå på konsert i alla fall. Nej, okej. Let's roll. Vi ska döda dem. Fiska lite i Lårviken. Känner ni igen den här banan då? Ja. Nej, alltså, jag kommer säga att de är där när de är där. Okej. Okay. Nu kör vi. Tacka till dig. Knivar i ryggen. Jag har alltid börjat som tre hela jävla dagen idag. Oj, vad kämpar då där? Knivar i ryggen. Rätt åt den jäveln. Kämpar då. Tror vi innan som vanligt. Kämpen då, han är tjuv. Ja. Som fan. Det är ju nyss han har kniv abstinens. Ja, ryssjävel. Vi hatar ryssar. Vi hatar ryssar. Ja, de är jobbiga. Vi är alltså, hur är det någon som springer knivar med att jag är tokig? Jobbigt. Ja, men jag hoppas att han vet vad. Jag hoppas att han vet det. Nej, men... kom han bakom. Alltså, vem är det som är dryg? Det är tokig. Döda dem då. Oh, no, jag fick döda den, jag fick döda den. Nej, jag tog det vägen. Oj, oj, oj. Det här är så. Jag vet inte vad jag gör. Men det var ju min, Rickard. Jaha, den är också din. Han var min på riktigt.